vi köra den här 1,25-hållningen till slut. För säkerheten och för idhållningen för våra hästar. Däremot så får ju alla givetvis ändra till imorgon. Då kommer ju banan vara separerad och de finns att vi kan ha bättre tävlingar här på anläggningen. Och de som inte vill byta klasser kommer att få sina anmälningar tillbaka. Jenny Bengtsson från Sösala på Tantalizer där efter 10 Karl 55 poäng för Matilda 76.